då var det dags för del 3. Det var det. Och hur har det gått? Vi har, som ni kan se här, börjat med insidan, lådorna där basarna ska vara. Ja. Och mätt ut lite, och här ligger taket. Och stjärnhimlen. Så vi har gjort alla hålen och satt i fiberoptik i. Så det är ju... sådana här trådar. Vad tycker du om att ha gjort det här jobbet då? Det har varit jävligt jobbigt. Det har tagit lång tid och många steg, men det blir bra till slut. Så det får man bara gå igenom. Ja, det var ju väldigt tålamod. Det måste säkert tagit lång tid. Det här gör ju att man kan få det att lysa. Så det ska väl in nu, och du har ju inte provat det heller. Nej, jag vet inte hur det ser ut. Vi får se när det är... Det var kul att du la in loggan också. Ja, det blir någonting extra liksom. Ja. Inte bara vanlig. Ja. Hur många sådana trådar har det blivit ungefär? Jag gissar på 800, för bara loggan är typ 550 tror jag det var. Åh herre. Så runt 800 tror jag. Ja. Morgan har gett mig en hint att du varit lite arg, för det har varit en pain. Det har det verkligen. Nu alldeles strax inom kort kommer vi börja bygga ljudet, och Morgan kommer gå igenom lite av det ljudet som ska in i bilen, för det är ganska mycket ljud. Ja. Nu är han borta med, så vi kan inte fråga. Ja, så vi återkommer när han är tillbaka, för han berättar lite om hur han har tänkt. Det får vi. Yes. Du ska köra. Så jag ska prata. Ja. Vi har fått alla serier från BRL. Vi sitter här. Så det är 2 baslådor i bilen. Jag ska krypa här. Det blir 2 baslådor som kommer stå mot varandra så här. Det blir 2 lådor som kommer spela mot varandra så ljudet går framåt. Så det blir en typ av en bandpasslåda i bilen då. Och det blir 3 stycken 12-tumsbasar i varje låda. Så vi ska räkna ut var de ska sitta nu. Så det blir totalt 6 12 i bilen. I mitten mellan här då, i själva kammaren, kommer vi stoppa in 5 slutsteg. 1 slutsteg per baslåda. Slutsteg till 6,5, slutsteg till diskanterna. Så det blir mycket förstärkare blir det. Dubbla batterier av sådana banner. 1 varje sida, 1 ligger redan i bilen. Så det blir 1 sånt varsin sida. För det här kommer rådet till strömmen, så man måste ha kraften. Så det blir originalbatteriet fram med ett skiljerelä, så att när man kör laddas batterierna bak. När man inte kör så stänger det ifrån, och då spelar du bara med bil. Så du kan tömma batterierna helt när du spelar, om du står på parkering. Så klarar det, för originalbatteriet är frånkopplat med ett husvagnsrelä som det kallas för de tål lite högre. Det är ett vanligt extrahusrelä, men det tål mycket mer. 200-300 ampere. Så sånt ska vi koppla in, för jag vill safea så hon alltid kommer hem. Dörrsedlarna ska vi se om vi hinner göra, men de är ju redan förberedda. Vi ska sätta lite ringar och plasta dem. Men prio idag är att jag vill göra hålen här, klä detta, in med den här baslådan, in med taket som Engla har pillat med här. Med alla hennes hål hon har borrat. Så taket ska in, detta ska in. För när detta är inne på plats, då kan jag börja bygga coversen här bak som ska täcka över det som man inte ser in i bilen då. Och då blir det klätt i Alcantara i mitten på denna blanksvart tak. Och mittendelen här då, den kommer vi lacka i samma färg som bilen, så det poppar lite in i bilen. Så det blir en plastad mittendel. Kommer det bli någon förvaringslåda eller något sånt med? Ingenting. För då blir det inte godkänt som besiktning med traktor. Nu testar vi här om detta lyser. Kolla! Oj. Wow! Ja. Vi får klippa några. Typ den får vi klippa. Ja, den är lite lång den killen. Ja. Men vad har du sax då? Det får vi lösa. För en del är så svaga, en del är starkare. Ja. Det blev ju skitbra. En M-logga i stjärnhimlen. Varför funkar inte de? Vissa är svagare. Ja, varför är de där? Men vet du varför? Är det inte för att det är olika tjocklek på fibrerna? Det kan det också vara. För det är tjockleken. För där nu lyser olika färger här. Men detta var kul. Det är lite matchande till din bil. Wow! Men innan jag sågar och kapar här då, så ska vi faktiskt hålla lite lunch. Tänker jag. Jag har en app i mobilen till denna. Vilken är det? Är det touch på den konsolen? Nej, jag tror det känns inte som det. Men jag har en app, jag vet inte vilken app det är. Ja, hon kan styra det i telefonen också. Oj, vad smidigt. Jag vet, det är denna tror jag. Så snart kan man göra allting hemifrån.
Ja. Bilen behöver hon behöver inte vara med bilen. Bilen kör sig själv. AI löser allt. Ja, men det blir kul. Kolla! Just det, mobilen. Jag kollar. Fan vad kul. Ja, det var fräckt. Och så tror jag att du kan säkert ha lite olika typ mode kanske. Den kan gå och spela till musik och sånt. Olika mode. Där har du att den kan pulsa och sånt. Tror jag. Ja. Kolla. Ja, kolla. Jag har en massa trådar över här ju. Ja, De ska ju fimpa sen. det får vi göra någonting med. Ja. Häftigt. Ja, och den var jättefin den färgkombon. Den här var bilen. Ja, den var fin. Det var typ lila och rosa. Ja. Spara den. Kan man det? Nej, men det är ju den tryckte jag på. Det var väldigt enkelt faktiskt att använda. Ja. Gött mus. Jag är hungrig. Jag måste äta. Okej, då får vi väl tvingas äta också då. Kebabpizza. Sen kör vi vidare. Såga hål. Montera. Nu ska det hända grejer idag. I know you're holding out on me. The puzzle's incomplete. So tired of solving mysteries. Just give me what I need. I wanna know it all. What makes you bleed? How you got those scars? I wanna know it all. Tell me who you are. Nu filmar vi. Eller? Där gör vi det. Jo. Det är nu jag ska prata då. Ja, nu ska jag prata här då. Vad har jag gjort? Ja, de håller på lite med andra grejer där med kuls och sånt skit. Så jag undviker det idag. Jag tänkte jag pilla med stereon i bilen. Som ni kan ha sett nu på lite filmer här så har jag ju sågat ut hålen till basarna. Jag har klätt detta med fejkad Alcantara här. Jag har stoppat in dämpull i lådan. Sån här gas och dämpull. För jag kommer köra sluten låda i den här bilen. Sluten låda, man ska ha dämpull i alla lådor. För det blir gärna lite ekoljud. Det kan liksom in i lådan. Och detta tar väck det. Så dämpa gärna lådorna. Det är kallt ute, lite förkyld. 3 basar per slutsteg blir det. Och det är inte bara att koppla ihop basarna så här, bara in med alltihopa. För du måste tänka lite på hur många ohm det är då. De här basarna är på 2 gånger 2 ohm. Vilket betyder att kör jag parallellkopplat så blir basen 1 ohm. Jättebra om du kör en bas, för då kan du få ner slutsteget till 1 ohm. Seriekopplar den här basen, då får jag 4 ohm. För det ökar alltid när man seriekopplar och halverar när man parallellkopplar. Så kör jag en serie här så får jag upp 4 ohm i basarna. 4 ohm gör att det här slutsteget kommer inte leverera alls mycket. För ju lägre ohm steget får, desto mer effekt får du steget. Men jag har ju flera basar här ju. Så jag kommer koppla alla basarna i serie först, separat per bas. Så den blir 4 ohm, den blir 4 ohm och den blir 4 ohm. Sen parallellkopplar jag basarna. Parallellkopplar jag 2 basar, då halverar man, precis som jag sa. Då blir det 4 ohm, hälften av det, då blir det 2 ohm. Då ner det 2 ohm, steget levererar dubbelt så mycket kontra 4 ohm. Jag har 3 basar här. Parallell. Då blir det 4 ohm. Och då tänker ni, hur ska du dela detta då? Nej, för det går inte. Men tar du 4 ohm och sen parallellkopplar 4 ohm med 3 basar, då får du ner det till 1,33 ohm. Jag förstår inte heller logiken, jag förstår vad du menar. Men 1,33 ohm. De flesta slutsteg idag klarar 1 ohm. Lägre än så klarar inte slutstegen. Så hade jag bara kört alla parallellt så denna basen hade varit 1 ohm och sen parallellkopplat. Man bara kör plus minus på alla högtalare sådär. Då är nere på under en halv ohm och det klarar inte slutstegen. Då kommer de brinna upp. Så det är inte bara att koppla in saker och ting. Du måste tänka lite, vad är stegen anpassade för och vad klarar de av? Och i detta fallet så ska jag gå ner till 1 ohm för då får jag bäst effekt. Men det går inte för jag har 3 basar. Så 1,33 är det närmaste jag kan komma. Och då får jag ut rätt mycket effekt ändå, för det blir ett slutsteg per baslåda. Jag hade en bil för länge sedan, jag hade 9 basar med dubbla talspolar. Vilket betyder att jag hade 18 talspolar och det är plus och minus varje. Det blir 36 stycken sådana här att koppla ihop. Och allihopa skulle kopplas till ett slutsteg. Då fick jag till och med ha nedskrivet på papper med lite manus, för det var jobbigt. Serie parallellt för att öka upp, sänka. Så tänk på den när ni kopplar stereo.
kolla basen många ohm, kolla hur mycket steget ska ha. Kan ni inte så googla hur ni ska koppla det för att basen ska hamna i rätt ohmantal, för det är väldigt viktigt. Så nu kör jag så här. Då tar jag plussen på denna sidan och minus precis som vanligt. Så vi hittar den här. Och Q-fot. Jag har spett annars. Funkar det? Vid däckmaskinen har jag spett. Q-fot är inget snickeri, men jag har den hemma kanske. I alla fall, nu tar jag den pluskabeln som går där från plussen. Det är denna här. Nu ska den in på minus på andra sidan. Så plussen där ska in på minus. Låter konstigt, men så funkar det. Det kommer att låta ändå. Och så minusen ska in på plussen. Vad har vi gjort då? Nu är de seriekopplade. Men den måste ju få in signal också. Då har du andra signaler från slutsteget. Då ska den in. Den ska in där plus och minus som vanligt. Så nu kör jag in en plus och minus här på en valfri sida, spelar ingen roll. De plus och minus ska in på nästa bas, plus och minus. Till den basen som också är parallellkopplad och seriekopplad. Så. Det är rörigt, jag vet, men det kommer att funka. Serie parallell. Om ni inte fattar får ni kolla på detta flera gånger. Till slut trillar polletten ner och då förstår ni vad jag menar. Uppdatering. Koppleri håller på med här. Då har jag signalen som kommer härifrån. Det är från slutsteget. Som basarna kan kopplas i serie. Så plussen och minus från steget. Så kommer plussen in på ena sidan och minusen på den andra talspelaren. Och det låter ju inte då, det får säga sig själv ju. Då har jag den här kabeln då. Som går från plussen på den sidan. Som går in i minus på denna sidan. Så vad har vi gjort då? Då har vi fått in plus där och minus där. Och sen sammansynkar vi dem med plus till minus där. Då kommer signalen från baslådan då. Plus och minus. Och eftersom jag har 3 basar, ser ni att det går 3 kablar härifrån. 3 minus med andra ord. En minus som går in där till den här. En går vidare till den och en går vidare till andra basen. Likadant på plussidan, där går 3 kablar. En plus som går vidare till den. En plus som går vidare till den. Så får alla högtalarna plus och minus ifrån denna. Och nu sätter jag ju plussen på ena sidan på talspelaren och minus på den andra talspelaren. Någon anledning till att man varför bryggar man så här? Är det det bästa sättet eller men det vill man inte göra? Nej, det är lite olika hur du ska koppla, hur många basar du har. Så i detta fallet ska jag ha 3 basar. Så parallellkopplar allihopa, som de flesta gör som inte kan så mycket om stereo. De sätter bara plus minus på allihopa. Vad blir det då? Då blir det att parallellkopplar denna här, då får jag den ner till 1 ohm. Och 1 ohm på allihopa. Sen kopplar jag ihop basarna också, då har du så jättedåligt ohm så det funkar inte. Så därför måste jag först höja basarna till 4 ohm för att sen koppla ihop alla 3 och då sänker det igen. Men parallellkoppling är ju, vänta på se. Du hade en som går... Här är 3 plus och 3 minus, så jag får alla, och då är alla rätt in, då är det parallellkopplat. Men sen är basarna i sig seriekopplade. Därför sätter jag ju plussen på en talspelare och minus på den andra talspelaren. Och sen en kabel här emellan bara, som synkar ihop dem. Så de pratar med varandra. Och då har jag kopplat upp denna i 4 ohm. Och så gör jag likadant på allihopa. Och då landar jag på 1,33. Och vi kan kolla på slutstegen då. Vad står det där? 1200 watt i 1 ohm. 800 watt 2 ohm och 480 watt i 4 ohm. Så har jag en bas och jag seriekopplar den så blir den 4 ohm. Men då får jag bara ut 480 watt från steget. Har jag en bas som är parallellkopplad, då blir den 1 ohm. Då får jag ut 1200 watt. Det är därför de har gjort så här med basarna, satt 2 plus 2 ohm, för att du har valmöjligheten. Har du bara en bas, då kan du koppla ner den så att du får de här 1200 watten. Förr till hade man en talspelare, jättelångt tillbaka, 4 ohm, och då fick du bara 800 watt. Nu kan man välja lite själv. Men har du många basar, tänk för hur du kopplar, för du måste få ner till rätt ohmantal.
Jag kommer landa. För mycket om, det är det man menar ju. För mycket orm tappar du effekt. Ja. Och för lite orm, ju mer påfrestande blir det på steget. Så går du lägre än en orm här, då är inte detta stabilt längre. Då blir de varma och de börjar brinna och du fördärvar din stereo, baslådan. De kopplar allting parallellt. Vilket gör att du sänker det varje gång du kopplar in nya grejer. Har du 4 12-tumsbaser parallellkopplade, då är du nere i kanske en halv orm. Stegen klarar inte det. De blir för varma och du bränner grejerna. Ja, precis. Så här ska vi koppla det. Det är nästan för bra för att jag menar... Då blir steget, det skickar så mycket effekt. Det är ungefär som du rycker slangen på en turbo, den överladdar. Ja. Och det går inte länge som helst. för att tåla. Och det är lite som man säger att när det blir högre om så är det motstånd. Så Högre, precis, det är motstånd. Orm är ju motstånd. Precis. Och 1200 watt en orm. Vi kommer få detta till 1,33, där vi kommer ner till. Så då kanske vi landar någonstans mitt emellan, som 1000 watt ungefär, för de här 3 basarna. Och det kommer räcka till dem. Det går till väl. För stirra inte jag blinda på watt. Många tänker att de ska ha så mycket watt som möjligt. Vatten är inte så jävla intressant faktiskt. Det är helt ointressant faktiskt om du frågar mig hur många watt det är. För du kan köpa steg som är så här stort som levererar 500 watt. Du kan köpa det steget som levererar 3000 watt. Vilket är mest realistiskt då? Det är lite hur de äter upp det, hur det funkar. Det enkla sättet som jag tycker då när du köper ett slutsteg. Kolla hur mycket det är avsäkrat. Kolla säkringarna på steget. Ja. För det avslöjar ganska mycket. Om det är kralliga saker. Ja, är det lite säkringar, då finns det ju en begränsning att det kan inte leverera mer än vissa antal watt. Jag ska koppla vidare här. Så jag ska in med baslådorna i bilen. När de är inne så ska Änglas tak in. Nu ska vi se hur det lyser. Kvällens mål är att jag ska in båda lådorna och taket. Det vet vi att det löser du. Ja, för jag får göra något när ni pillar med annat här. Ja. Så lyser du upp basen där inne. Titta! Vad fint! Jag måste säga att det blev jättebra byggt det här. Ser man loggan där inne? Ja, wow! Det Har du lyser. sett själva? Lyser M-loggan där inne. Alltså det blev jättebra. Nu vi släckte ner här nu. För Du nu sa är att det... jag blundar, jag blir rädd. Ja. För blundar du så är det ingenting där framme. Nej, precis. Nu släckte jag ner här inne för nu har vi fått in baslådorna är klädda, baserna är kopplade. Och allting är inkopplat. Det är väldigt mörkt här inne just nu. Men det blir kul. Ja, gud Det ja. var- Och nu ser man ju precis som vi pratade om innan, ifall det är något strå som har missats, typ längst in där. Hänger någonting där ja. Men den hänger utanför. Men det är en annan som också hänger för man ser den hänger ner lite där. Ja, men då får du krypa in där sen och ta det. Jag gör vidare och ser om det låter rätt. Kolla för så. Det funkar. Vänder på dem så här så hoppar de utåt. Det är det som är skillnaden plus och minus. Och alla synkar. Alltså, Ja, det gjorde de. bara det ljudet som kommer när man sitter här med denna här. Så tror jag att det kommer att spela helt bra. Det kommer spela jättebra, det kommer bli bästa bilen. Jag tror det faktiskt. Det kommer Nej, att vara... vad fin vit. Ja. Vit? Är det vit? Ja, det här är vit. Va? Ja. Det där ser ut som men regnbåge. det blir vitt här nere. Aha, ja det Ja, så är... när det blandar dem så blir det Så vitt. här är blå, grön, röd. Och Oj! det vandrar också. Vandrar ju. Ja. Men du får ändra... Jo, nu. Ja, där är någon fade. Det är ett väldigt tätt tak så du tänker inte på det förrän du tittar verkligen in och ser. Ja. Det var väl ändå lite milstolpe att få in baslådorna och taket. För nu så ska jag tända här inne igen så ni ser vad jag pratar om. Så tänder vi här, så tänder vi framsidan. Så jag har fäst lådorna här nu. Jag ska fästa där framme med... Just det. Sen ska jag fästa fast taket med. Och det kan jag inte göra nu för det går inte bara in så här. Då måste jag först såga upp taket. Det lät lite jobbigt faktiskt. Det är jättejobbigt att fästa där. Så du måste ut med allting igen? Nej, det går inte. Så jag ska bort till farsan imorgon. Han har en sån vinkel så Ja. man borrar framifrån men så går det 90 grader. För jag ska fästa ett vinkeljärn från det hållet nu så håller fast taket och det går inte att göra med mammakapärerna. Hur ska det bli sen? Du snackar om att det ska bli såna covers här. Ja, jag håller på här lite med detta nu. Det blev en liten... Jag hoppas jag kan pilla med detta imorgon så vi får komma en liten bit med det. Jag har börjat göra såna... Här är mittbitarna då. För det kommer komma en sektion i mitten. Förstärkaren ligger på denna här. Så de kommer att monteras i den. Och då vill jag gömma med en cover. Så jag kommer att se ungefär hur stora slutstegen är. Jag lägger ut dem. Jag fräser ut så stort stegen är. Med plexiglas som passar i med sådana försänkningar. Och sen så lackar jag resten i mitten. Så blir det rosa hela vägen in. Sen blir det plexiglas över slutstegen. Så kommer det lysa... Kommer det hela vägen här? 5 stycken kommer landa här inne. Wow, snyggt. Så kommer
Eller så gör jag en sån coola variant att jag sätter slutstegen snea så här. Sätter de 5 stycken på rad. Och så blir det som en trappa så här inne i bilen. Ramen, vad jag gör här inne kan jag liksom laborera hur jag vill nu. För de sitter här, så detta kan jag lyfta ut så här som en sektion sen när jag är färdig. Ja, precis. Sen så kommer kanterna. Här blir det en sektion. Här har jag gjort sådana här passbitar då. Som jag fäster tyget i. Tyget kommer gå här, gå här. Så det blir en sån panel som bara trycker dit. Snyggt. Och där blir det en 6,5 och diskant i dem. Det kommer spela jättebra. Så då blir det 3 6,5 i dörrarna och en här bak. Diskant fram och sen diskant. Och sen 6 12 då. 5 slutsteg. Det är mycket stereo du ska ha i din bil. Jobbigt att man måste vänta med att köra den ett tag till också. Ja, du får... Ja, men så länge är det inte. Det var oktober. Det är februari nu, så länge det går snabbt. Ska bara, Vänta hela sommaren. ska bara klara körkort med. Det kommer jag. Det kommer jag göra, ja, för nu har du traktor. Ja, nu är det med. Så, jag vet inte om jag kan plasta den alla, men jag hoppas jag kan plasta någonting i alla fall. Jag kommer börja med sidorna, för denna mittendelen kan jag ta sist. För tanken är att alla delar ska kunna bara läggas in så här. Så när jag har lagt liksom bottengolvet så lägger man den och den. Så vill man ta väck detta här så är det bara snabbfäste. Man kan ta väck alltihopa och komma åt från man behöver göra någonting. Så är tanken lite grann. Och då blir det, så vi pratar om, vi ska köra blanksvart och sådana här sidor här. För jag vill inte ha rosa på rosa. Nej, det kan bli mycket. Man får kontrasterna, så blir det blanksvart där och så blir det rosa där inne. Så blir det svart och så rosa. Så man kommer igen lite varannan så här. Så som bilen är uppbyggd. Den är uppbyggd med blankt och svart. Ja, det är den ju. Så det är bra att följa temat. Ja, lite så. Vilken grej. Alltså från att vara helt tungt och så när det börjar se lite slit mer och mer färdigt. Det är gött. Det är ganska enkelt ljudbygge denna. Därför det går så snabbt att bygga, för det är inget avancerat. Mest avancerade blir att göra de här CD-kåporna, men det är ändå inget svårt. Så jag gissar på att det tar kanske 2 timmar att göra de här effektiv tid. Så sen så spackla 2 timmar. Så tidsmässigt så har inte detta ljudbygget tagit mer än kanske En helg. 20 timmar när jag är färdig. Från att jag började på det effektiv tid. Hade tagit jättelång tid om man backar 15 år. När jag inte visste. Men nu har man lite vana inne. Fortsättning följer.